Ett av TV4S flaggskepp när det kommer till TV-underhållning har i många år varit Let's Dance. I programmet får ett gäng folkkära kändisar lära sig dansa tillsammans med sina proffs till danspartners. Sedan får de möta både jubel och vass kritik från juryn som består av Tony Irving, Ann Wilson och Dermot Clemendier. Let's Dance har sänds varje år sedan 2006 men sommaren 2023 meddelande kanalen att programmet får ett uppehåll under 2024. Nu meddelar dock Dermo Clemendier för Expressen att det blir en ny säsong av Let's Dance till våren 2025. Jag fick information om att Let's Dance kommer tillbaka nästa vår 2025 och det blir en hel del nyheter. Det var den information jag fick från produktionsbolaget. Mer än så har jag inte hört från dem, säger Clemenger till tidningen. Dock har ingen av jurymedlemmarna fått någon förfrågan om att vara med i den nya säsongen. Dermo menar att han inte kommer att ställa upp som jurydomare om inte Tony och Ann får fortsätta. Tony Irving verkar dock säker på att produktionen kommer att ringa upp snart. De brukar boka oss i augusti inför nästkommande säsong så jag förväntar mig att någon kommer ringa mig efter sommaren med mer information, säger Tony Irving till Expressen. Tony är inte orolig för att TV4S ändringar i programmet kommer att påverka hans deltagande. De kan inte köra Let's Dance utan mig. Nu är jag jävligt kaxig, säger Tony till Expressen och skrattar.